Det börjar bli ganska tråkigt nu. Så därför har jag bestämt mig för att försöka publicera en kul video om dagen. Yes! Då behövs det lite fantasi. Som tur är så har jag utvecklat ett fantasielixir för några år sedan. Det är några droppar kvar. Det här är ingenting man dricker. Oh nej, det här tar man genom fontanellen. Ja. Sveriges roligaste ord, fontanell. Jag försöker ha med det i alla mina shower. Problemet är att det har dykt upp en kork. En kork av ångest och rädsla. Eller som man säger, the lid of angst and fear. Så heter den. Så då behöver man helt enkelt fantasins spjutspets i formen av en penna. The arrowhead of imagination. Boom, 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 boom. Och där har vi det. En penna i en flaska. Ja. Om du vill hjälpa till med det här, då kan du ta och skriva grejer du tycker jag ska trolla med här nere i kommentarsfältet. Så hjälper du mig lite grann med idéer. Men nu är det så här att min chef sa för några dagar sedan att Arkadia, nu är det köpstopp. Det är jag som är chef. Så att om du skriver till exempel, trolla med en leksaksbil, yay! Så kan jag inte det, för jag äger ingen leksaksbil. Men bortsett från det, så skriv grejer, så ska vi se vad vi kan hitta på. Vill du hjälpa mig på något annat sätt? Boka mig till shower när det här eländet har tagit slut. Okej? Okay? Förresten, tvätta händer.